Jag är nog en av dem som kommer att bli mest lämpligast på farmen. Det vet jag. Jag är inte rädd för något. Det finns ingenting jag är rädd för. Gud! Förutom getingar och sånt, ja. Välkomna till farmen. Shit! Förlåt mig! Så, hon är svår! Nu tror jag att du ska ta upp dem. Nej, men alltså, okej. Ja, nu Sylvia, är det så att du är i naturen. Det finns lite kryp här, så att det är bara bita ihop över underkäken och slappna av.